på sätt och vis. Och ett av dem, det är ju den kriminella marknaden. Det vill säga människor som producerar droger, säljer och hanterar på olika sätt och som lever av en inkomst som till stora delar är kriminell. Och på så sätt så kommer också narkotikans betydelse för den organiserade brottsligheten in och de parallella strukturer som finns i olika geografiska områden. Så att narkotikans involvering i inbördesstrider i olika länder, till exempel om man tänker på Afghanistan eller kanske Colombia, är ju allvarlig och ganska väl kartlagd. Men det finns ju också en rörelse där organiserad brottslighet, men inte bara den utan också andra grupper, finansierar sig delvis på försäljning av narkotika. Så att narkotikan får helt enkelt en koppling i vissa fall också till politiska intressen eller väpnade grupper eller olika former av rörelser som vill uppnå någonting. Så att det inte bara för i vissa fall om man tjänar pengar, utan det finns också många andra. Så att i början, jag engagerade mig i den här frågan för kanske 6-7 år sedan. Jag var ute och pratade mycket grann, föreläste om hur det såg ut i favellorna i Rio de Janeiro eller Colombia eller drogvåldet i Mexiko till exempel. Väldigt avlägsna platser där narkotikan så att säga blir väldigt våldsam eller får våldsamma kopplingar. Men nu ser vi också kanske tyvärr även i Sverige att det finns vissa särskilda platser där man talar mycket om narkotika som en del utav någonting som är icke önskvärt, en del som hör samman med parallella strukturer helt enkelt. Men vi har temat trygghet här i tältet och då har vi tänkt att borra lite djupare och kanske inte bara tala om narkotika, utan vad är det som liksom verkligen pågår i vissa av de här områdena som karaktäriseras av ganska allvarliga problem i Sverige. Och då har vi en kriminolog, Manne Gerell, du kommer från Malmö universitet. Och är väldigt väl bevandrad för att kunna ta oss igenom hur det verkligen ser ut i den undervärlden, kan man säga så. Du är varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, och jag har en massa bilder här, PowerPoint slides. Tyvärr så är det, kommer det vara lite svårt att se ibland. Jag får försöka måla med ord istället när jag ska visa alla de här kartorna och sånt som jag kommer visa. Jag heter alltså Manne Gerell och jag är forskare, lektor vid Malmö universitet och forskar mycket om platser och brott. Var det begås brott och varför på de platserna. Och då landar man ofta i just det här med utsatta områden. Och innan jag går in på det här med skjutningar och öppen narkotika så tänkte jag börja ganska brett. Här har vi en karta över Malmö. Nu kommer inte ni se gränserna av Malmö, men ni kan ana dem. De ligger liksom här ute ungefär. Varje prick här, det är ett fall av polisanmält våld i offentlig miljö under ett år. Och som man kan se, det prickar överallt. Det är massor med prickar. Och det är ganska svårt att analysera när det blir så många prickar. Det här handlar om ett par tusen prickar, ett par tusen brott. Så ofta när vi analyserar det här, då brukar vi försöka beräkna, var är det mycket? Var är det lite? Och då får man en karta som är lite lättare att tolka. Då ser det ut så här. Nu ser inte ni riktigt färgen här, men där är det som mörkast, det är rött. Där är väldigt mycket brott. Där är gult eller orange, där är det ganska mycket brott. Och man kan säga, i runda slängar tar vi mest brott där och där. Och så de här andra ställena är halvmycket brott. Alla de här platserna är platser som karaktäriseras av mycket brott. Men hur kan man förstå det? Ja, då får man ta till lite olika saker för att förstå det. En sak som är ganska uppenbar, som de flesta brukar gissa, det är nattliv. Varje svart prick på den här kartan nu, det är ett utskänkningstillstånd. En plats där man får sälja alkohol efter klockan ett på natten. Barer, nattklubbar, några hotell och så vidare. Och de här prickarna, som är lite svåra att urskilja nu, de hänger väldigt tydligt samman med de här rödaste klustren där det är allra mest våldsbrott. Och så där är de flesta städerna. I Malmö handlar det om Stortorget och Möllevången. I Stockholm är Stureplan och Medborgarplatsen. Det är de platserna där det är mest festande och mest våld. Men om man tänker sig att det finns andra saker som också påverkar där. Om man tänker, vad kännetecknar de här platserna? De är centrala platserna med mycket krogar. Jo, det är mycket fest, mycket krogar. Men det är också platser där det är mycket folk. Och det är en sak som jag ofta tycker att vi glömmer bort att tänka på när vi analyserar sånt här. Här ser ni, om ni nu ser det, en liknande karta, men här där varje cirkel är proportionell efter hur många som har tagit en lokalbuss i närheten. De största cirklarna här, det är flera miljoner resor på ett år. Det går på folk varje minut, många i minuten, dygnet runt, året om. På en sån plats finns det många som kan slå och många som kan bli slagna. Det blir också mycket våld. Men man tänker så att mycket av brottsligheten i centrum, den kännetecknas av det här. Det är på plats där det är mycket folk, många potentiella gärningspersoner, många offer. Och det är mycket festande. Och det ser liknande ut för många andra brott. Här har vi lite grovt densitetskartor, sådana här kartor liknande för cykelstölder, bilinbrott, misshandel och personrån. Och de visar liknande mönster, det är ungefär samma platser. Det hänger mycket samman just med vad det är mycket folk. Men jag skulle prata om det här med utsatta områden. Om vi då tänker så att vi backar lite grann och går tillbaka till den här kartan med densitet.
Och sen tar vi bort det rödaste. Nu har jag tagit bort de här platserna där det var allra mest brott. Där och där och där. Kvar har vi en massa gula, orangea ytor. Och det är lite svårt för dig att se här kanske, men där är inte så himla mycket folk. Det är inte så himla mycket krogar och fest. Och då landar man lätt i de här utsatta områdena. Och nu är det som sagt lite svårt att se här, men på den här kartan så har vi röda och orange områden här. Det är områden som präglas av att de boende inte litar på varandra så mycket. Att man inte förväntar sig att ens grannar ska gripa in om någonting händer. Och det är också områden som har ganska mycket brott. Inte på samma nivå som Stortorget eller Möllevångstorget i Malmö, eller som Stortorget eller Medborgarplatsen i Stockholm, men ganska mycket brott. Och här landar vi väldigt snabbt i just det här som vi pratar om, med utsatta områden. Och nu är det som sagt svårt för er att se någonting på den här kartan med färgerna, men faktum är att jag hade kunnat stoppa in massor med olika variabler. Just den här visar hur mycket litar du på dina grannar, hur mycket räknar du med att dina grannar ska gripa in om något brottsligt hände. Jag hade kunnat stoppa in otryggheter, eller arbetslöshet, eller barnfattigdom, och fått ungefär samma mönster. Städerna är uppbyggda så att vissa områden kännetecknas av många negativa saker. Lägre tillit, högre otrygghet, högre fattigdom, lägre utbildning och så vidare och så vidare. Och där landar man i någon form av första tankegång kring det här. Och just när vi ska koppla till trygghet också kan man säga att det finns en stark koppling. Områden som har ganska mycket brott, som är fattiga, de präglas också av mycket otrygghet och låg tillit. I en annan studie så kollade jag vidare på det här, men då kollade jag inom områdena och då jämförde jag vid varje busshållplats. Hur mycket brott var det per busspassagerare? Och man kan säga att det man kommer fram till då är liknande mönster. Nu är det igen svårt för er att tyda kartan här, men när jag försöker beräkna risken för att det ska vara ett våldsbrott vid varje busshållplats, så ska jag beräkna den ganska bra utifrån om området har en hög nivå av tillit till de boende och var i området restauranger ligger. Så risken att utsättas för våld, den är störst på busshållplatser i de här utsatta områdena där de boende inte litar på varandra, där det finns en högre otrygghet. Och det är trots att det är mest brott är på busshållplatserna i centrum. Vid Stureplan eller Medborgarplatsen, eller som i Malmö, Stortorget och Möllevångstorget. Och där tror jag en intressant paradox att tänka på när vi pratar om det här med trygghet som tema. Mest brott är nästan alltid i centrum. Det gäller i Malmö och det gäller de allra flesta städerna. Centrala platser där det är mycket brott har mest brott. Men risken för brott, om man tänker på hur många som vistas där, och brott per person som är där, den är högst i det vi kallar utsatta områden. Och jag ska försöka gå igenom det här lite mer nu med lite fler variabler och gå in lite mer på det här vi har pratat om. Man kan säga att det som kännetecknar de här utsatta områdena, det är att de har många saker som är lite dåligt, eller ganska dåligt. Men det är allt möjligt. Det är inte ett problem. Det är inte bara brottslighet eller... Det är inte bara otrygghet, utan det är alla möjliga saker som är jobbiga. Och det som kännetecknar dem också är att man har oftast lite högre nivå än andra bostadsområden. Även om man inte har lika hög nivå som centrala innerstadsområden. Men det är ingen jättestor skillnad. Man är inte 100 gånger mer brott i Rinkeby än i Södermalm eller Östermalm. Eller säg Rosengård har lite mer brott än västra innerstaden i Malmö. Men det är inga jätteskillnader. Det är lite högre nivå generellt. Men sen finns det vissa brott där det sticker ut mycket mer. Och jag ska komma till det snart. Men jag ska först också nämna det här att det är bra att tänka på att vi fokuserar mycket i samhällsdebatten på det här med utsatta områden. Och vi pratar mycket om hur dåligt allt är och hur mycket problem det är och så vidare. Men då är det viktigt att tänka på att det mesta faktiskt inte blir sämre i utsatta områden. Snarare faktiskt det mesta blir bättre i de utsatta områdena. Även om vi jämför med resten av storstäderna. Men på en del brott så finns det en lite mörkare bild. Och här har vi några exempel som jag nämner här. Och det kanske tydligaste är skjutningar. Ett annat är bilbränder. Och tredje är just den öppna drogförsäljningen. Och det vill jag poängtera att det handlar om den öppna försäljningen. Knark säljs överallt och mycket just i de här innerstadsområdena med krogarna. Men den här öppna försäljningen, att man står på torget och säljer, den är väldigt vanlig i just de utsatta områdena och inte så vanlig på andra platser. Och man kan säga att de här tre brotten, de har en gemensam nämnare. Dels, eller de har flera gemensamma nämnare, men en är att de är vanliga i just de utsatta områdena. En annan är just det här med synligheten, att man märker dem. Om du drabbas av ett bostadsinbrott så är det väldigt jobbigt. Det är kränkande, det skapar otrygghet, det är jobbigt många sätt. Men dina grannar kommer kanske inte märka av det överhuvudtaget. I alla fall inte om du inte berättar det. Däremot, om någon blir skjuten i ditt område, då hör du smällen. Det låter, man hör det påverkar de boende.
Samma sak med bilbranden. Om du får ett inbrott i din bil, det är inte kul, det är jobbigt. Men det märks inte så mycket. Men brinner en bil, det syns, det märks. Alla dras till den. Det är en sån här visuell bild som verkligen fångar uppmärksamheten. Och dagen efter så bilvraket utbränt där när man går till skolan med sina barn. Samma sak med den öppna drogförsäljningen. Att det säljs droger är brott, det är dolt vad den är. Men när den är öppen, när det står folk och säljer på torget eller du passerar på en till tunnelbanan eller när du ska gå och handla i affären. Då sänder en signal inte bara om att det är ett brott utan också om att här kan man begå brott öppet. Här är det något som vi kan göra vad vi vill. Vi kan dominera det området på ett sätt, vi som är kriminella, som man inte gör på många andra delar av samhället. Och just de här sakerna, att de här brotten är synliga, märkbara och sänder signaler. Det är lite speciellt, dels för att det är något speciellt i de utsatta områdena. Och dels att det är något speciellt just för att det påverkar de boende, det påverkar tryggheten och så vidare väldigt mycket i just de här utsatta områdena. Och ett exempel på det är den här grafen som ni faktiskt kan se, tror jag. För ovanlighetens skull. Den här visar hur stor, det här är Stockholm, från Stockholm. Den visar hur stor andel i olika bostadsområden som uppger att det finns ett problem, att man upplever att det är ett problem med berusade personer som har använt droger och försäljning av droger, öppen försäljning av droger. Det här är innerstaden. Och där kan man säga att det finns ganska mycket problem med, framförallt med missbrukare. Och rätt mycket också med öppen försäljning. Och där har vi framförallt Plattan i Stockholm som är väldigt känd som Sveriges största och äldsta öppna drogscen. Men där har vi alltså någonstans runt 20% av de boende i innerstaden upplevt att det är ett problem. I utsatta områden är det över 40% som upplever att den öppna drogförsäljningen är ett stort problem. Och i de tre värst drabbade utsatta områdena i Stockholms kommun, Rinkeby, Tensta och Husby, där är det 67%. I alla tre områdena ligger det på 67%. Två tredjedelar av de boende upplever att den öppna försäljningen av droger är något som påverkar dem, som stör dem, som gör dem otrygga. Och det är en väldigt stor siffra. Två tredjedelar av de boende i de här områdena upplever att det här stör dem. Och det kan man då jämföra med 40% eller 20% i innerstaden eller ungefär 10% i resten av Stockholm. I bostadsområden som inte ligger i innerstaden men som inte heller är utsatta. Det här påverkar folk, de boende i områdena, och det gör också att man kan få något som man kan kalla för negativa spiraler. Och jag ska inte gå igenom det så jättedeltare, men man kan säga att generellt kan man säga att när vi har såna här saker som händer, vi har lite öppen drogförsäljning, det blir något som blir skjuten eller någonting, då upplever det där folk det där. Man blir, en del kommer bli rädda, kommer skapa otrygghet. Och när de blir rädda kommer somliga dra sig undan, man kommer inte våga gå ut, eller om man är ute kommer man inte säga ifrån, man kommer inte försöka göra något åt det. Man kanske inte anmäler brott eller vittnar om det brott. Somliga kommer också flytta. Och tyvärr så är de som flyttar från de här områdena, det är ofta de som har lite mer resurser, både socialt och ekonomiskt. Och det gör att de som blir kvar i områdena i genomsnitt får ännu värre. För de som hade kunnat göra en skillnad, de försvinner ju från området. Och då får man en sämre sån här kollektiv förmåga som vi kriminologer kallar det, eller kollektiv styrka. De boendes förmåga att själva hantera problemen i området. Den dräneras när somliga inte vågar gå ut, somliga inte vågar göra något åt problemen och somliga flyttar därifrån. De som är kvar får ännu sämre chans att hantera de här ungdomsgängen, de här kriminella. Och då blir det ännu mer brott. Och då har man en negativ spiral. Det blir lätt hänt att det går runt så där. Det blir sämre och sämre och jobbigare och jobbigare. Men jag ska prata om skjutningar lite grann också. Och då kan vi då nämna att skjutvapenvåldet har ju ökat. Men framförallt i de utsatta områdena. Det har inte ökat så mycket i resten av Sverige, utan det är framförallt i de utsatta områdena som det har ökat. Och här ser vi en karta över skjutvapenvåldet i Malmö. Och som sagt, det är svårt för att tyda med kartan, men man kan säga att där här ligger tonvikten på våld i allmänhet, krogområdena. Så ligger skjutvapenvåldet utanför krogområdena, mot de utsatta områdena, där vi har väldigt mycket skjutvapenvåld. Och där handlar det om kriminella nätverk, en hög tillgång till vapen och ofta är det ganska personliga konflikter som det börjar med. Någon gör något mot mig och jag måste visa makt. Jag är ju i ett gäng eller jag ska vara cool och häftig. Så om någon gör något och dissar mig, då kan inte jag bara säga nej, så där får du inte göra. Utan jag måste statuera ett exempel, upprätthålla mitt skrämselkapital. Då blir det lätt att man skjuter någon. Problemet är att när jag skjuter den där som har gjort det där mot mig, då är risken stor att den personen också är en sån. Så nu har jag blivit skjuten eller någon av min kompis blivit skjuten. Ja, då måste jag också upprätthålla mitt skrämselkapital och skjuta tillbaka. Och då får vi en massa konflikter där man har spiraler av våld. Man skjuter och hämnas på varandra. Och det där har vi studerat med något som kallas för near repeat patterns. Som är ett lite nördigt fenomen. På svenska skulle man kunna kalla det nära återkommande mönster. Och det handlar helt enkelt om att när det har hänt ett brott på en plats så ökar risken för att liknande brott ska hända på samma plats. Och en del känner igen det här när det gäller bostadsinbrott. Om din granne har blivit drabbad så se upp. För risken ökar att du också kommer bli drabbad. Men vi har visat att det här gäller också för skjutningar.
Men då är såklart mekanismen lite annorlunda. Det handlar snarare om att jag blir skjuten i mitt område. Så åker jag skjuta dig i ditt område. Sen kommer du tillbaka veckan efter och skjuter mig i mitt område. Men då har vi de här konfliktmönstren. Och när vi räknar på det där så kan vi visa att i genomsnitt så skjuts det ungefär en gång per vecka i Malmö. I de utsatta områdena är det ungefär 4 gånger så ofta i genomsnitt. Ungefär 2 gånger per år. Det är inte ofta. Det är sällsynt även i de utsatta områdena. Sen har vi vissa som är lite mer drabbade. Men efter att det var en skjutning, då är risken fyrdubblad att det ska smälla igen inom 2 veckor. Så då är det en lite högre risk. Men även om det låter så mycket när jag säger att det är en 4 gånger högre risk inom 2 veckor, så ska vi komma ihåg att det är från en från början väldigt låg risk. 2 gånger om året. Så även om vi går upp till en fyrdubblad risk så är det fortfarande ganska sällsynt. Jag ska återkomma till det i slutet här, men innan jag ska prata om det så vill jag säga något mer om de här kriminella nätverken och så. Det är en komplicerad bild. Vi har en massa såna här komplicerade analyser. Vi jobbar tillsammans med polisen och analyserar de utsatta områdena. Men det jag vill betona här är dels att vi har de här negativa spiralerna, men dels också att vi har den här cylindern som vi brukar kalla den. Längst upp här har vi några kriminella som är... Ofta bor de inte ens kvar med områdena, men de har kanske bott där, de har kontakter där, de har släktingar där och de har strategisk förmåga. De kanske har kontakter med langare i andra länder eller andra världsdelar, de kan smuggla in vapen, de kan skapa jobb åt folk längre ner i en hierarki. Här uppe har vi ett gäng tongivande ledare, fast i de här kriminella nätverken är det inte så att man är en utsedd ledare, man är ingen formell ledare, men man har en liten ledande roll. Under dem har vi de här. Som är en lite större grupp, men här handlar det ändå om, i ett utsatt område kan det handla om 10-20 personer kanske. Som är sådana som är aktiva, som står på gatan, säljer knark, men som också är lite äldre. Som kanske skjuter folk och så vidare. Undrar om vi har en ännu större grupp, tonåringar. Som stökar, hotar folk, också säljer knark, använder knark, inbrott, massa brottslighet. Och som gör hela den här bilden av att det är stökigt och jobbigt i området. Men jag vill betona att längst här nere har vi en massa barn. Som har det svårt. Och i många av de utsatta områdena så är det väldigt många i den här gruppen som har det svårt och jobbigt. I Rosengård till exempel, som jag kommer återkomma till snart, då är den här gruppen, där har vi 100 barn om året som går ut grundskolan utan att ha fullständiga betyg. Om du går ut 9:an och inte har fullständiga betyg, då har du inte så himla lätt här i livet. Du får inte ens läsa på gymnasiet, det är väldigt svårt att få ett jobb. Om du dessutom bor i ett område... Där du kommer ha äldre släktingar, kompisar och så vidare som säljer knark, har pengar och så vidare. Ja, då är såklart risken stor att man dras in i den här spiralen och avancerar uppåt och uppåt. Tills man förhoppningsvis slutar eller kanske blir dödad eller sätts i fängelse. Som sagt, här har vi ett exempel. Här har vi Rosengård. Här har vi suttit med polisen och gått igenom och polisen har satt siffror på det här. Hur många är det i varje kategori här ungefär och så vidare. För att försöka göra en kartläggning av det här. Och nu har jag pratat ganska länge så jag ska inte gå in så mycket detalj på det. Men... En poäng som jag tycker är intressant att nämna det är att den här gruppen, som vi i våra modell tänkte skulle vara ganska stor. Ungdomar, tonåringar som är stökiga men som kanske inte är jättekriminella än. Här har vi inte så många. Polisen kunde bara nämna 11 stycken här. Och det kan ju bero på att vår tankemodell här är fel. Eller helt enkelt på att det kanske inte är polisen som har koll på dem. Det kanske är skolan eller socialtjänst vi borde fråga om dem. Men här nere vet vi att ungefär 100 om året som går ut utan grundskolebetyg. Och här uppe vet vi, har vi ganska bra koll. Polisen vet vilka det är som är här uppe, som begår brotten, som säljer knarket, som skjuter varandra och så vidare. Men de här kan man sen placera ut. I Rosengård kan man dela in de här i 4 grupper som har sin geografiska bas så att säga. Det är inte så att alla bor där, men där de ofta hänger och så vidare. Och då har vi ett olika mängd folk där. Och när vi analyserar det här så kopplar vi här dels till då var de här kriminella nätverk, de här gängen som ofta sägs, men man ska vara försiktig med det namnet för det antyder en så stark struktur, var de finns. Och så har vi separat också suttit med polisen och analyserat var säljs det droger öppet i Rosengård. Och det här har vi gjort i hela Malmö och i många andra kommuner, gjort de här analyserna för att försöka förstå det här. Och det här är ett exempel då har vi såna här platser där det säljs droger öppet. De gula här, de är sådana som är lite mer instabila. Vi kan inte vara säkra på att det är riktigt en plats där man länge kommer hålla på att sälja droger. Men det har förekommit. Det kanske ska räknas som en sån plats. Och poängen då, om jag ska försöka binda ihop det här lite grann, det är att vi vet ungefär var gängen hänger. Vi vet ungefär var det säljs droger. Och det där kan vi kombinera. Och vi kan kombinera också med andra saker. Och det vi ofta gör då är att titta på till exempel skjutningar. Och här är ett exempel på en sån karta som tyvärr nu kanske är lite svår för er att se. Men där vi har de här cylindrarna, var gängen hänger. Vi har platserna där de säljer knark. Och varje prick här, det är en skjutning. Den gången när de har skjutit med ett riktigt vapen i Rosengård.
Vi har också några stjärnor här, lite färre. Det är handgranater som har detonerat. Och det finns ett väldigt tydligt mönster här. Det här hänger samman väldigt tydligt. Jag ska nämna också, nu har ni inte fått chans att fråga för jag pratar så snabbt. Men ni ser att det är lite skuggad yta här utanför. Det är alltså inom 200 meter från en av de här platserna där det säljs droger öppet. Och det här är något som jag tycker är intressant att analysera och studera. Och man kan säga att, jag ska inte ge er så mycket siffror nu, men man kan säga generellt så finns det ett väldigt tydligt mönster där de platserna, eller i närheten av de platserna, de här 200 meterna från de här platserna där det säljs droger, det fångar väldigt många skjutningarna. När vi gjort den här kartläggningen nu, var det säljs droger öppet, den gjorde vi i våras, 2018. Ändå om vi kollar på de platserna, och inom 200 meter från de platserna, så fångar det 45% av alla skjutningar i Malmö från 2011 och framåt. Och då ska man ju veta att en del av de här platserna var ingen som sålde droger på 2011. Så de är ju ett lite dåligt mått för att mäta saker så långt bakåt i tiden. Men då fångar det 45% av alla skjutningar i Malmö. Om man då ska sammanfatta lite grann om det här kan man säga att det finns en tydlig koppling mellan de här typen av öppen brottslighet och hur det sprider otrygghet i områdena och att det också kopplas till den här skjutningarna till exempel. Men där skulle jag vilja säga att jag tror inte egentligen att det har att göra med drogförsäljningen att det skjuts där. Utan det är snarare så att vi har en bakomliggande variabel som förklarar både skjutningarna och drogförsäljningen. Jo, var hänger de här gängen, de här kriminella nätverken? Det är de som säljer drogerna, det är de som blir skjutna och det är de som skjuter. Och då kommer vi fånga in de här platserna ganska bra. Jag sa tidigare att jag pratade om det här med nära återkommande mönster och att även om det är fyrdubblad risk så är det fortfarande ganska liten risk. I den senaste analysen vi har gjort nu, då har vi räknat på det här och jämfört. Hur stor risk är det för en följande skjutning på en av de här platserna, i närheten av en av de här platserna med öppen drogförsäljning, kontra i resten av stan. Och då är det igen lite svårt att se, men här har vi det som är drogscen kontra resten av stan inom 14 dagar. Och här har vi det som är vid en drogscen kontra resten av staden inom 28 dagar. Och det man kan se då är att vi har ungefär 0,3 skjutningar för varje skjutning som har varit, om det är på en drogscen, ungefär hälften så mycket i resten av stan. Så mycket av den här riskökningen, den drivs av det som händer där. Risken är fyrdubblad i hela staden. Men om det smäller vid en öppen drogscen, då är risken mycket högre att det kommer smälla igen. Och där hoppas vi kunna komma lite längre fram och analysera det här så att det kan bli mer användbart. Så man kan säga att nu är det stor risk för en skjutning här, nu måste vi verkligen göra någonting. För tanken med allt det här är att det på något sätt ska bidra till att kunna hjälpa oss eller hjälpa polisen att lösa problemen och att göra att vi kan få lite mindre problem för de som bor i de här områdena. För det här är trots allt någon form av orättvisa. De som bor i de här områdena, de är fattiga, de upplevs ofta vara diskriminerade, många är utlandsfödda, men dessutom drabbas de av en annan och mer brottslighet än andra och en mycket högre otrygghet än andra i samhället. Så, varför har vi då mer brottslighet i utsatta områden? Jo, jag ska nämna kort. För det första, jo, för att vi har fler personer där som löper risk att begå brott. Vi har många som inte lyckas bra i samhället. Som jag sa, i Rosengård är det runt 100 om året som går ut grundskolan utan fullständiga betyg. Det behöver inte ha med området att göra. Men kommer ut 100 om året i den här riskkategorin, då är det klart ganska många av dem kommer börja begå brott och det kommer bli jobbigt i det området. Men vi har också sämre lokala förutsättningar att hantera med individen. En sämre kollektiv förmåga som vi kriminologer pratar om. De boende i området, de har inte mod, ork, förmåga nog att sköta den här stora gruppen med stökiga ungdomar. Och det är att det blir ännu lättare för dem att begå brott, att stöka, på ett sätt som inte hade funkat i andra områden lika bra. Sen har vi också kriminella strukturer som gör det lättare att begå vissa typer av brott i alla fall. Ta en sån här person som inte lyckas i skolan, som har det jobbigt. De kommer att löpa risk att begå brott även om de växer upp i Härnösand, det har växt upp i Norrland. Men växer de upp i Härnösand, då kommer de kanske gå på stan och slå någon på fyllan. Växer de upp i Rosengård, då kommer kanske en pistol och skjuta någon istället. Båda kommer begå brott, men man kommer kanske begå lite andra brott om man har tillgång till de här nätverken i de utsatta områdena och de kriminella strukturerna. Och så finns det då en kombination av växelverkan med de här tre faktorerna som gör att vi får negativa spiraler som är svåra att bryta. Nu vet jag inte hur länge jag pratar, men jag ska säga någonting kort om vad vi kan göra åt också innan jag avrundar och tar eventuella frågor och diskussion. För tanken är att vi ska försöka se något om vad vi kan göra åt det här. Hur kan man lösa det här? Hur kan man bryta de här spiralerna? Och en sak som jag tycker är uppenbart som man bör nämna, det är att vi borde försöka minska segregationen. Man kan säga att det är inte säkert att det skulle leda till så himla mycket mindre brottslighet. Men det skulle i alla fall leda till att vi skulle få mindre brottslighet, mindre starka koncentrationer av brottslighet. Det skulle inte bli så himla jobbigt i de här utsatta områdena. Många av de individerna som begår brott, de skulle nog begå brott även om de växte upp som sagt i Härnösand, som jag kom från.
Men det skulle kanske inte bli lika jobbigt för de boende. Det skulle inte kanske bli lika stor tillgång till vapen och skjutningar för en del av individerna. Det skulle bli lite bättre. En annan sak är att öka den formella och informella sociala kontrollen. Och där är kriminologbegrepp igen. Den informella sociala kontrollen, det är det du och jag gör. När vi säger till någon, men gör inte så där. Plocka upp det där skräpet du slängde eller sluta klottra på väggen eller vad det nu kan vara. Allt sånt där som vi gör, små signaler i vardagen, som är det som faktiskt påverkar människor mest. Den behöver ökas. Men det är inte lätt i de här områdena, där många är rädda. Och där de här ungdomsgängen faktiskt har skjutvapen. Och där det finns många rykten om inte annat om hot och repressaler och upprända bilar om man gör någonting och så vidare. Så därför behöver vi också öka den formella sociala kontrollen. Där framförallt polisen är en viktig aktör. De behöver bli ännu bättre. Och där måste jag säga att polisen har utvecklat sitt arbete väldigt mycket i utsatta områden. Men där finns det fortfarande mer att göra. Man behöver bygga på det ännu mer för att skapa en förutsättning för de boende att göra en större inverkan också. Och sen slutligen så tror jag att en bra sak att göra det är att försöka bryta ner det här problemet i mycket mindre bitar. Ta en pytteliten pusselbit och försöka lösa den. För den stora frågan med utsatta områden, gäng, skjutningar, drogförsäljning, det är så stort och jobbigt och mycket. Men hitta en liten bit och försöka lösa den. Och då kanske man kan få till en positiv spiral istället för de här negativa spiralerna. Och ett exempel på det som jag är ganska förtjust i, som ni kanske har hört talas om, det är från Bellevigården. Nu kan ni knappt se någonting alls på den här kartan heller. Men det är ett exempel där vi hade två, tre trappuppgångar. Trappuppgångar alltså. Det handlar om alltså 15 hushåll, 20 hushåll. Jättelitet, jättekoncentrerat. Men det var jättejobbigt. Jättemycket problem. Det var med en sån här öppen drogscen. Ungdomarna hängde i trappuppgångarna. Värmde sig eller gömde knark där. Men då blir det också ganska mycket stök. Om du har ett knarksäljande ungdomsgäng som hänger i en trappuppgång så blir det inte så roligt. De låter, de väsnas, de röker hasch, de skrapar ner. Det blir inte roligt. En del boende försökte säga ifrån, blev hotade. Det blev jobbigt på det sättet. Och det blev ett väldigt stort problem för de som bodde där. Men ska man tänka att det är, för samhället är 20 hushåll en pytteliten grej. Men för de där 20 hushållen var det en jättegrej. Och det här gjorde man en stor samverkansinsats med polisen, Malmö stad, MKB, det kommunala bostadsbolaget. Och fick lösa det. Man gjorde massor med saker. Man gjorde en stor analys. Man satt in extra vakter, man hade bättre städning, man försökte med olika typer av ljud som skulle hålla bort ungdomarna. Man försökte prata med ungdomarnas föräldrar. Man gjorde massa, men ingenting riktigt funkade, men det blev kanske lite bättre. Och till slut kom polisen på att, men de flesta av de ungdomarna bor ju inte i den trappuppgången. Så även om det är en semi-offentlig trappuppgång så får de inte vara där. Så om vi går dit och varnar dem och säger att ni får inte vara här, och så stannar de kvar och kommer tillbaka igen, ja då kan vi faktiskt sätta dit dem för olaga intrång. Och det är så här helt by the book enligt lagen, men bara något som man inte brukar göra för att hänga i trappuppgångar. Men man gjorde det, fick faktiskt några snabbt dömda genom att de områdespoliserna som jobbar med det här, de själva skötte utredningarna, drev alltihopa och snabbt fick det mål. Och sen upphörde faktiskt problemen. Sen slutade de hänga i trappuppgångarna. Och där tog man en liten pusselbit och gjorde det bättre. Och de som bodde där, de upplevde att nu har samhället hjälpt oss. De har försökt lösa det här och de har faktiskt lyckats ganska bra. Och nu kanske vi kan bidra lite mer och då kan man försöka bygga en positiv spiral. Jag ska nämna att det låter väldigt rosenskimrande och fint där, men så blev det faktiskt en backlash med att det brann en massa bilar efteråt. Man hade en massa upprända bilar som man tror hade att göra med det där, och det kom nya problem och så vidare och så vidare. Det är inte så lätt som det låter. Men att göra den saken, att hitta ett litet problem, försöka lösa det och sen bygga därifrån, det tror jag generellt är ett bra framgångsrecept. Tack! Jag vet att jag pratade jättefort. Jag hoppas ni hängde med någorlunda, men det var det jag tänkte säga. Vi har en kvart för frågor, om det är så att någon vill ställa en fråga. Jag kan börja och säga att vi har pratat mycket här i tältet och haft många politikersamtal om de här frågorna. Vi har ju temat trygghet tillsammans, så hur kan vi tillsammans bygga trygghet? Och då ett ständigt återkommande tema har varit, ska vi ta hårdare tag eller ska vi ha liksom mjukare tag? Ska vi ha sociala insatser eller ska vi ha polisiära? Och om jag förstår dig rätt så är det liksom lite både och på något sätt, eller? Vill du kommentera det? Ja, absolut. Vi behöver definitivt både och. Men kanske lite förvånande för att komma från en kriminolog skulle jag säga att vi behöver lite mer av det hårdare först. För som jag sa, det är svårt för de boende att göra någonting innan polisen har säkrat en form av grundläggande säkerhet och trygghet. Så jag skulle vilja säga att vi behöver mer poliser som gör saker i de här områdena. Men vi behöver samtidigt och framförallt när vi har kommit lite mer på väg med poliserna, gör mycket mer på den sociala sidan också. Intressant. Här har vi en fråga.
Hej, jag heter Susanne. Jag har jobbat många år med att renovera miljonprogramsområden. Och hur man renoverar är ju väldigt viktigt, för man kan ju öka tryggheten genom att öka den sociala kontrollen till exempel. Det är ju en parameter som jag tycker är väldigt viktigt att man faktiskt tar hänsyn till när man renoverar. Men jag tänkte gå tillbaka till den här minska segregationen. Det är ett ganska brett grepp. Vad menar du med att minska segregationen och vilken del av det här? Det finns ju liksom öka resurserna i skolan, öka bidragen. Kanske att man får andra boendeformer i de här miljonprogramsområdena, så att de som vill göra lite bostadskarriär och får kanske andra familjehållande kan ha en större, mindre lägenhet eller kanske en bostadsrätt eller ett radhus eller vad som. Vad menar du med minska segregationen och vad ger bra insats och stort utfall? En alldeles för bra fråga. Det jag menar är få färre väldigt utsatta personer att bo på samma ställe. Hur man ska göra det, vilket jag tror är det du frågar, vet jag inte riktigt. Det är inte riktigt mitt expertområde. Det får någon annan forskare svara på.